Hoppe. Där var det. Jag fiskar. Han är inne under här. Har du koll på den här? Är du själv eller? Ja. Okay. Jag har ingen sommarhäst här nu. Vad fan som helst. Folk gick in i hans skog där borta. Kommer du därifrån? Ja. Det är någon som följt efter. Du är snäddare så kan jag. Ja, det vet jag inte. Jag går väl lite före då så. Ja.
Hopp, hopp! Hallå, träff! Ett, ett! Du är död, Micke, så flytta på dig. Tog jag dig? Fan vad gött. Det måste ha varit en fot. Reload. Är det vi tränar då mycket där nere? Ja. Mycket scout sniper. Sluta.
Ah, där! Borde tatta med sista den. Vi ger i början. Don't mess with the igis! Damn you! Helvete, titta på dig så! Jag skulle börja springa tidigare. Ja. Oh. Här hade du bara blivit skjuten tidigare så. En till här. Medan du sprang, kunde du inte skjuta mig? Ah, träff! Helvete vad skott det åt då. Nej. Inte innan. Vad var det jag gick till? Nej! Bytte du sida här igen? Ja. Fan är detta?
Han träffade! Ja, hyfsat. Det var den sista patronen hade.